Så där. Ska vi se. Den är gång. Nej men. Så där. Nu är det som så här att jag tar en liten vätskepaus här, tänkte jag. Och så ska jag åka den här vägen. Jag är faktiskt på väg upp till Karlskoga. Jag ska köra på Gelleråsen här ett par dagar. Men det blir andra videos där. Men nu här. Midskogsvägen. Däråt är Lista. Och här borta ligger E20. Men vi ska åka den här. Och då kommer man till en väg som går, jag vet inte vad den heter, men den går mellan Hova och Sjötorp. Och ja, den är väl strax över en mil lång den här vägen. Göfin. Så jag har fått flera tips på denna vägen. Och jag visste faktiskt om den innan jag började få massa tips. Men jag har fått många tips om att ta denna vägen, att det är en fin väg. Så att, jag tror jag lugnt kan säga att det här är en av Sveriges finaste vägar. Garanterat. Så har ni inte åkt den? Jag har åkt den en gång. Med motorcykel och en gång med lastbil faktiskt. Men ja. Vi kör då. Så vi kör.
Jaha, det var alltså Midskogsvägen där. Det är ingen tråkig väg det där. Ja, där var den var kurvig. Det är nog bland de kurvigaste jag har kört på faktiskt. Se här. Kommer en resefräs. Hej, hej. Vet inte fan vad det var, men... Ja. Yes. Ja. Här har vi alltså Hova däråt, Gullspånga däråt. Och jag ska fortsätta min resa hem mot Karlskoga. Men hur som haver, länk på denna sträckan kommer i beskrivningen. Och ja. Fan, gilla. Tryck tummen upp. Och ha det gött. Så åker vi. Ses.